Ja, Felix, i helgen är det dags. Du debuterar i Le Mans 24 timmars, ett av de absolut största och mest prestigefyllda racingloppen i världen. Berätta lite om känslorna inför den upplevelsen. Nej, för svensk skitkul att bara vara med i Le Mans. Det är ett av de här absolut största loppen som tillsammans med Indy 500 och Monacos Grand Prix brukar anses som de tre stora liksom. Så att grymt. Jag kommer ihåg liksom när man var liten, man kollade på den här filmen med Steve McQueen. Det var liksom där man fick första insynen, och nu ska man själv köra, så det är skitkul. Du kommer att köra i en klass som heter LMP2. Kan du berätta lite om vad det är för typ av bilar? Det betyder Le Mans Prototype 2 då, som är efter LMP1, den snabbaste klassen då. Det finns tre klasser på Le Mans, det är LMP1, LMP2 och GT-bilarna då, som är mer vanliga bilar. Det här är ju någonting emellan en formelbil och en GT-bil kan man säga. Så bilarna har väldigt mycket downforce, toppfart på ungefär 330-340 km/h på Le Mans, så att 600 hästkrafter. Man kör tre förare i varje bil, så vi bytes av emellan, så det är ungefär så det funkar. Och du delar bil med en annan svensk, Henrik Hedman, och med britten Ben Hanley. Hur tycker du samarbetet er tre emellan funkar så här långt? Nej, men det har funkat skitbra. Vi kom överens. Vi spenderar ganska mycket tid nu sist i Le Mans på testet där. Vi har även träffats på Silverstone tidigare och när jag var där på lite andra uppdrag. Så att, det känns bra. Bra atmosfär i teamet. Alla kom överens bra. Ganska kul stämning. Så här rätt relaxed. Vilket jag tycker är viktigt när man ska dela bil. Att man verkligen kommer överens. Så att man alla är on the same page. Liksom. Så Ben är ju väldigt duktig, erfaren förare som jag säkert kan lära mig mycket av också, så att det känns bra.